Lucia-dagen. Idag ska vi fira. Lucia-dagen. Vi bryter det. Det är dagen efter. Nej, ta bort. Ta bort det. Ja. Hej och välkomna till dagens dragning. Det är den 13:e. Lucia-dagen. Vad har vi idag, Patrik? Idag har vi en liten överraskning. Idag har vi en mycket fin överraskning. Vi i Degerfors IF har ju fått igång en så kallad manskör här inne som vi tränar med. Ja, säger en till två gånger i veckan. Så vi står ju för övrigt på en mycket fin arena här, Stora Valla idrottsplats. Och vi ska ta oss in till den här manskören som kommer att hjälpa igång och få ett unikt Lucia-firande. Häng på! Häng med! Det klipper sig. Staffan var en stalledräng, lilla kom nu så gärna. Han vattnar sina fårar fram, att för den ljusa stjärna. Ingen dager synes sen, stjärnorna på himmelen vid dig. Våren apelgrå, här kom du så gärna. Där rider Staffan själv på, för den ljusa stjärna. Ingen dagen synes sen, stjärnorna på himmelen till länka. Du är eld ut i vår spis, kom nu så gärna. Julegröt och julegris, för den ljusa stjärna. Ingen dagen synes sen, stjärnorna på himmelen vill hänga. Det var... Det bryter vi, va? Det var lite av ett smakprov som vi har tränat in oss på i några veckor. Vill ni se ytterligare lite av våran show här med pensionärsgruppen, så kommer det komma ut biljetter inom kort. Men nu till det viktigaste läffe det. Jajamän! Nu har vi två stycken som drar här. Nu får vi stå på sidan där på. Ja. Yeah. Så att ni kan börja snurra. Stopp! Oj. Vilket riktigt bra. Ja, samstämda med, vet du. Ja. Den ena tomten tar den ena där. Ja. Och hjälpa tomten där. Oj. 3-0-0-0. 3000. Vad kul. Vilket kul nummer så här på Lucia. Ja. Ja. Tack för idag. Tack för idag. Tackar.